Hallå, hallå, happy Friday everybody. Va? Fredag. Jag måste dubbelkolla. 4 februari 2022. Vi hade en fantastisk live igår. Tyckte den blev jättebra. Tror att de flesta som var med tyckte det med. Titta gärna på den. Jag har kopplat StreamYard till YouTube, så den ska ligga där på mina, antingen bara på TV Team Sweden, annars får man söka på TV Team Sweden Live, men det ska ligga där helt enkelt. Ja, här sitter jag i en favorit japansk restaurang, asiat, japan eller vad de kallar sig för. Den heter Soho tror jag, men väldigt bra mat och trevlig utservering, ligger på en liten gata nära David Hallstorg i Malmö. Precis runt hörnet från Sir Tobis faktiskt. Ja, det händer som sagt mycket i den här världen. Det ena tokar än det andra. Jag kommer att lägga idag igen del 2 av det här på Swebtube. Jag har 4K-at ner några små avsnitt, några små videos som jag bäst finner lämpade på Swebtube. Eller Rumble, men nu kör vi Swebtube för att bygga upp det där. Så jag lägger länken här nere och hoppas att den här du-tuben går med på att man länkar tills vidare. De kommer säkert på det förr eller senare. Men å andra sidan, en länk är en länk, och det är väl det som visas direkt ut som de kan blockera gula, röda och ta bort. Inte vet jag, men man får gissa sig fram till det här. Det är otroligt. Det som jag tänkte nämna här då, som jag inte behöver gå in på lika mycket där, i del 2. Jag hörde idag att i Kina får man inte lov att gå ut utan sin mobiltelefon. Går du ut utan din mobiltelefon, då blir du uppplockad av polisen. För de så att säga, de har koll på om en telefon är avstängd, om den är på, när och hur den används och om det då inte används. Och ja, då kontrollerar de folk på olika sätt helt enkelt. Och om de tar dig och du inte har mobilen på, talar de om för det att det är bara att välja fängelse, böter eller gå hem och hämta mobilen. Så man kan ju förstå vilken kontroll de vill ha på folk. Det var en amerikansk trucker, hörde jag. Han skulle åka in i Kanada häromdagen då. Och han var ju beredd att visa upp sitt vaxpass, och det tog upp mobilen och ner med rutan. Och han sa bara den här vakten, nej, det är redan kollat, det är redan klart. Men jag har inte visat den ännu. Nej, men det finns en station här borta, så vi vet att du har vaccinpass. Så, fullt intrång i ditt vardagliga liv. Du har ingen frihet med de här mobilerna. Och hur ska man göra då när de tvingar den och använder dem, att ha dem på sig hela tiden när man går ut? Som sagt, man får vara tacksam för det lilla i den här världen. Nu får vi vara tacksamma för att de här restriktionerna försvinner. Den 9:e om de nu menar allvar med att det är alla. Men tydligen är det även vaxpass. Så jag får gå på bio, jaha! Det har jag inget behov av, men jag vill gå på konsert. Och lite andra ställen. Jag har några favoritställen här runt hörnan. Azalea är så kul ibland. Och lite blackjack, lite karaoke. Det är några fantastiska människor som sjunger karaoke där. På Azalea i Malmö. Det har funnits sedan 70-talet. Och jag tror till och med det är samma ägare. Palle, den ena ägaren, han har väl tagit över det från sin farsa, om jag minns rätt. Jag tyckte han sa det till mig i somras. Men det är ett litet rövarhak, men han har ändå full koll. Och där finns folk som inte kan sjunga karaoke. Och de sjunger satan ta mig om och om igen. Och de är så roliga som man skrattar ihjäl sig. Sen är det ett gäng som är jätteduktiga, nästan till stjärnor faktiskt. Så det kan vara kul att sitta där i de här båsen de har. Lite så här American style bås. Och de har ju Guinness och så. Så att, ja, det är ett trevligt ställe. Så tillvida. Jag fick inte gå dit då, inte Anna heller. Vi fick inte vara där, flera av mina vänner. Fick inte vara där för att vi var inte passade då. Vi passade inte in för vi var inte passade. God damn bitches. Korta introt ni ser här. Är bara helt enkelt
två texter från Epoch Times som helt enkelt handlar om hur CNN rasar som kanal. De har så otroligt dåliga tittarsiffror nu. Och nu när bossen Zucker fick gå av mer än ett skäl, det var inte bara att han hade pillat på lite badbollar och lite skinker, utan det var mycket, mycket mer än så. Förmodligen ditsatt av Chris Cuomo, bror till den avsatte Andrew Cuomo, guvernören som förstör hela New York. Vän med de Blasio, borgmästaren som förstör hela Manhattan. Och New York State kan man väl säga att han var governor över, Andrew Cuomo. Och borgmästare, det är man väl över staden, New York City. Och det är ju de fem boroughsen. Ni vet väl vilka de fem boroughsen i New York är? Ska vi gå igenom dem snabbt? Manhattan, Brooklyn, Bronx, Staten Island. Nu tappar jag bort den. Ja visst, det är inte Harlem för en del av Manhattan. Vi tar dem igen då. Manhattan, Brooklyn, Bronx, Staten Island och Queens såklart. Hur kunde man glömma Queens? Har det kommit eller ska det komma del två på den filmen, En prins i New York med Eddie Murphy och han den andra med tänderna? Glömmer alltid hans namn. Han hade en jättebra show på tv förra året i USA. Har den kommit så skrik till. Jag vill se den i sådana fall. Jag har hört att den ska komma i alla fall. Jag vet inte hur många av er som har sett Blues Brothers. Det är en av mina favoritfilmer. Med James Brown och John Belushi och Dan Aykroyd och hela gänget. Det kom ju en tvåa sen. Blues Brothers 2000. Då var inte John Belushi med såklart. Men den var faktiskt helt okej i alla fall. John Goodman tror jag det var som var med där i. Och har jag fel på namn nu så är det, den jag menar, det är den store tjocke som även var med i Flinta. Hette inte han John Goodman? Jag kan ha fel där. Fanns en annan med ett liknande namn som också dog. Stor och fet, 35 års ålder. Sådana jättar som vägde 300 kilo. Han hette väl John Candy där, va? Han var också så jävla rolig. Ja, som sagt, idag är det morgon freebase. Jag har tvätt idag. Jag kör två maskiner för att liksom göra helgen ren och clean. Lilla Anna kommer hit idag. Gud förbjud om det är dammkorn på diskbänken eller en pappbit på golvet eller grus innanför dörren eller ett hårstrå i sängen. Herregud, vilket liv det blir. Skölj nu ner diskmedlet. Gör rent efter dig i duschen. Och du har väl kört all världens medel i toaletten. Ja, jag har anti-Ajax. Bidén-vaxet för toaletten. Superrent och fräscht. Jesus. Åh, kvinnor. Man kan inte leva med dem. Man kan inte leva utan dem. Man kan klara sig utan dem en kort stund. Sen vill man ha dem igen. Fattar inte varför. Men så är det. Jag ska visa några texter, alltså såna här vanliga klipp som jag gör. Vaknar till ibland och så ser man lite YouTube i mobilen, i sängen. Det kan vara kväll, natt, morgon, man är helt väck. Man bara tittar och så bara kling, kling, kör print screens och lägger in dem. Det är därför jag inte kommit igång med såna här snygga system ännu, men det går bra. Kör lite print screen och gå igenom saker och ting som det finns intresse av. Sådär ja. Är det både polis och brandkår och ambulans? Ja, fönstret öppet. Jag blev så jäkla varm. Jag gjorde en omelett precis. Är ni bra på omeletter? Ja, ska jag berätta hur jag gör min. Men nu verkar det vara ett jäkla liv. Det var tre ambulanser. Ja, då har det hänt något. Skottlossning i Rosengård, kanske. Vem vet? Med ett pistolliknande föremål. Ja, tokigt. Vill ni höra min favorit omelett? Man kan göra den i olika versioner. Men jag skramlar upp två ägg i en skål. Västerbottenost i det här fallet. Hacka lite så här lagom hackigt, lite champinjoner, några stycken och skinka. Rökt skinka helst. Lite smör, lite olivolja, lagom mellanvärme. Gona in med äggen och snurra lite tills den börjar sättas lite. Salt, peppar, cayennepeppar och lite vitlökspulver gillar jag också. När den är halvt fast, smula i champinjonerna först så de liksom små puttrar där lite. Sen skinkan och där tar jag lite American French mustard. Senap där. Västerbottenosten över och sen drar man ut det som en pizza så här. Och sen ser man till att man får loss den snyggt och fint under och i kanter. Sen viker man den fläpp. Kornar den, lite salt, peppar, cayennepeppar på toppen om man nu gillar det.
Några droppar tabasco på toppen. Och sen på tallriken, 3-4 små tomater, några feferoni med en stor klick eller en liten klick turkisk eller grekisk yoghurt med lite cayennepeppar på. Mummi, mummi. Perfekt fredagsbrunch. Ska ut och käka ikväll med lilla Anna. Det blir pil, det blir dart först. Och sen när pilarna har tröttat ut armen så ska vi sätta oss och ta en liten middag i lugn och ro. Det blir nog fisk ikväll, tror jag. Vad ska ni själv göra för någonting? Skriv här nere i kommentatorsfälten vad ni har på gång. Är ni i Malmö? Berätta vad ni är. Kanske man kan mötas upp, ta en bira eller isvatten för den som vill ha alkoholfritt. Ett glas torrt vitt vin, ett glas rött vin under 3 gram socker. Eller en skinny bitch för den som går på LCHF eller keto eller något liknande. Och det gör jag ju periodvis. Jag är en periodare med allt. Helt jävla tokigt. Jaha, jag fick en mail av en annan släkting idag. Som från ingenstans, trots hundratals mail, vill att jag skulle beskriva. Utan att stödja mig på forskning, vetenskap och hitta på program eller vad han menade på att alla de här tubenkanalerna är låtsasprofessorer och allt vad han förmodligen menade. Jag skulle säga mina egna ord om varför allt är lögn, varför media ljuger om allting. Självklart har ju inte han förstått att det är en sanning med modifikation. När man säger allt så menar man inte allt. Man menar inte att om de säger att nu införs det restriktioner om en vecka, nu tas de bort. Om det genomförs så var ju inte det en lögn. Allt i det här fallet innebär ju självklart samma sak som Trump menar om CNN. Ni är fake news, ni ljuger. Och då kanske det finns en och annan liten sanning någonstans. Men ska inte media, ska inte de bara rapportera det som verkligen har hänt? Fakta funna i verkligheten. Och det var det jag försökte förklara för den här släktingen, att det här är inte fullgoda, fulltestade, problemfria, verkningsfulla, bra spolarvätskor. Framför allt inte för barn kring 4 månader upp. Framför allt inte för någon som helst som inte har comorbid eat ISIS. Därför att all forskning har ju funnits hela tiden, men nu visar det sig att det är inte bara en, utan det är minst 4 samtidigt. Kanske sa det igår, men det behövs att du är kraftigt överviktig och har diabetes och astma och allergi. 4 stycken, om du nu inte är jättegammal med helt andra sjukdomar och problem. Andningsproblem och lätt att få lunginflammation och annat. Va? Så att man är liksom lagom överviktig eller har lite astma, bara en av dem, lite allergi, bara allergi. Typ diabetes 1 eller 2, men du är i fin form för övrigt. Du sköter det med dina sprutor och så vidare, vilket du måste om du är typ 1. I alla fall vad jag vet. Då kan du inte dö av den här, C22-buggen. Det går inte. Det är inte det du dör av i sådana fall. Och då försökte jag förklara siffrorna. Gå in och titta på dödsfall Sverige 1999 fram till nu. Så ser du ju att det är färre 2020 än de andra åren. Även 2021, men de siffrorna är inte helt fastställda. Men man kan se fram till tredje kvartalet. Så jag försöker förklara det. Jag har bara grundat mig på fakta funna i verkligheten. Jag och alla jag känner som jag jämför med blev olika sjuka av de som blev det. 2020 till 2021. Många blev det inte. De flesta blev det inte. Sen kom Delta när de sa att den smittade mer och det var allvarligare. Och sen kom de fram till att den hade fler spik i sig. Så därför skulle inte det här spolarvätskan funka så bra. Och sen kom mikron som hade ännu fler spik, 30-50, och då skulle den funka ännu sämre. Ändå ska vi proppa i oss det. Ändå pushar familjemedlemmar, andra familjemedlemmar, släktingar, andra släktingar, etc. etc. Och försöker liksom, i det här fallet, få mig att bevisa saker. Jag kan bara säga vad jag tror och vad jag tycker. Jag har sett hundratals läkare, forskare, immunologer, virologer, mycket tack vare Öystein, men även andra. Amerikanska kanaler, tyska kanaler, australiska kanaler, sånt som de har tagit upp på Sky News och många andra kanaler, i ABC, NBC, framförallt också Newsmax, Fox och Rightside. Och jag kan ju bara konstatera att de jag känner som har tagit dubbla eller trippla spolarvätskor, de har blivit betydligt sjukare av mikron än vad vi som hade antikroppar och BOT-celler kvar från den
C19-infektionen vi hade för ett drygt år sedan. Varför i hela fridens namn ska jag då gå och ta spolarvätska för det här? Som bara kommer att bli mildare och mildare när det gäller den här tvåan, alltså SARS-CoV-2. Sen har han magen ens läkningen att skriva igen, likt förra våren, att det är en total katastrof och ett misstag att öppna upp samhällena. Nu är den här personen inte så social. Han går inte på pub och restaurang och gillar att umgås med folk på det sättet. Va? Vilket man ju har laglig rätt att inte alls behöva vara sugen på. Men världen fungerar med ekonomi. Världen fungerar inte utan kapitalism. Världen fungerar inte utan att folk använder sina pengar, handlar upp dem, tjänar nya, handlar upp dem. Det är så tåget funkar, fram och tillbaka. Annars funkar det inte. Så hur ska då ett nedstängt samhälle funka, menar de här människorna på? Hur ska det vara möjligt om vi inte ska pushas, som i Österrike, Australien och andra länder, att ta någonting som vi inte behöver, som direkt också kan, eventuellt, möjligtvis, inte vara så himla hälsosamt för oss? Förstår ingenting hur man kan vilja ha ett samhälle nedstängt som har skadat så många fler människor, herr släkting, än vad det här iruset har gjort. Det är fler som har dött av att de inte har vågat eller fått lov att göra sina canceroperationer. Det är fler som har dött av hjärtattacker och stroke och där de har varit ensamma och känt sig konstiga men inte vågat ringa 112 eller 911. Det går säkert över att ta en Alvedon. Men de hade överlevt bara att de var rädda att åka till sjukhuset, för de var skrämda av media att du kommer att dö av C22 om du får det. Självmord, mord, depressioner, drogmissbruk som lett till död och sjukdom, alkoholmissbruk som har lett till död och sjukdom, misshandel i familjen, deprimerade barn, barn med olika former av infektioner för att de har fått ha mask 8 timmar om dagen i skolan, andat in sina egna avgaser och gått och kunnat spottat och rinna och så här, som barn och ja, alla möjliga gör som inte kan hålla snattan känd. Okej? Okay? Så varför är det inte bättre att ta bort alla mandat, mask, det här med restriktioner, hålla avstånd så att ställarna kan få fylla sina restauranger normalt alltså. Man sitter ju inte i knät på folk man inte känner i alla fall. Man har ju ett bord om 4, 6 eller 8. Man är ju inte liksom i stora gäng. Och om du ska gå på konsert, ja, 80-90% är ju trippelspolade snart. Dubbel och trippel, och i många länder har ju 4:an gått och 5:an är på väg. Alltså, om ni inte tror på spolarvätskan, varför tar ni den då? Det här snacket om att ni ska bli mindre sjuka och inte dö, det hade ni inte gjort i alla fall ju. Det är ju bara att se på statistiken på dödstalen. Ni ser ju själv att det fortfarande, innan den här spolarvätskan kom och efter spolarvätskan kom, så är det fortfarande ungefär samma dödstal, fast de borde sjunka. De borde sänka dem från 1,7 miljoner i Sverige till kanske, eller förlåt, 17 000 i Sverige, borde sänkas till ungefär 1 000. 15-16 000 är med detta. Men det var inte det som var skälet till att individen dog. Utan det var ju andra saker, stroke, hjärtattack, motorcykelolyckor, blodproppar etc. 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 Hade han C22 i blodet, ja, plopp. Och så fick man taggen som att man hade dött av det då. Det måste folk börja förstå. Jag kan inte förstå heller att de här människorna är vissa då, väldigt, väldigt få måste jag säga. Kanske 1-2% av mitt umgänge eller de jag diskuterar med. De tror att media inte ljuger. De förstår inte att media sitter i sina kontor och skrapar ihop löpsedlar och vad de ska säga på tv och skriva i Aftonbladet och så vidare. Och har en plan för detta. Igår eller i förrgår såg jag på en löpsedel när jag var och handlade på ICA. Så var det någonting med att det kan komma en ny våg till hösten som blir den värsta hittills. Här är vad du behöver veta för att skydda dig. Vad fan är det för jävla löpsedel om någonting som inte har hänt och som inte kan hända om det nu inte blir ett utsläpp av ett helt annat virus? Det är riktigt, riktigt illa det här hur de beter sig. Det är tråkigt faktiskt. Så att jag gör så här, kära ni. Jag har bara 2 enkla små maskiner då
ska fixa det nu. Hänga upp lite sängkläder, och man har ju såna här torktumlar, såna American som man stoppar in små luddgrejer, höll jag på att säga, som doftar lite rosfräscht sommar sådär, va. Lite sköljmedel, inte för mycket på där man har kläder tycker jag, men sängkläderna kan vara lite sköljmedel så. Jag gillar den som luktar whisky, det är den finaste. I alla fall, ska jag göra det, fixa lite annat, och när jag har gjort det ska jag spela in del 2. Sen släpper jag det så här några timmar, klockan är väl kring 1 nu. Så vid 2-3 tiden ser ni kanske det här. Och då ber jag er som vanligt, prenumerera, dela, tryck på länken här nere och se del 2. Och för allt i världen, alla mina kära 2000, snart 800 prenumeranter, vänligen prenumerera även på swebtube.se. Så kör jag mina del 2 där. Med andra ord, bara det jag har sagt här är man ju osäker på varje gång man laddar upp, ifall det kommer att gå igenom eller om det blir gulat eller rödat. Så det är spännande varje gång. Så tack och hej, leverpastej. Peace, love and understanding. Till dig med. Alltid.